Ja, kära vänner, min sann. Det är fantastiskt. Alldeles jävla helt fantastiskt skulle man kunna säga. Det är jordens genom tidernas största folkbildningsprojekt som sker grundat på en amerikansk stingoperation som har planerats i decennier, många decennier. Och nu händer det en hel massa saker. Mättnadsfasen kommer nu. Det är den heta augustimånaden. Och vi skriver alltså den 1 augusti 2022. Och då, ja, då är det dags för ett måndagsmys. Ja, ljuset från verkligheten, då får man klä sig i vitt den dagen till ära. Naturligtvis när det här nu går av stapeln. Och vad är det som går av stapeln? Jo, det är folkbildningen. Det är människor som väljer att utgöra den förändring som du vill se i verkligheten. Och det, mina vänner, det är något helt annat än vad som tidigare har varit. Ni ska ha det största av tack. Helt enkelt. Ni är bäst på det här. Mm, det är bara så. Ni ska ha tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se, det vill säga utgör den förändring som ni vill se i omvärlden. Mm. Och ni ska ha tack för att ni hakar på telegramtjänsten och att ni följer och delar underpoddar. Inte minst då Free People's Movement. Ja, det är ju lite annorlunda det här med vårt svenska land och vår svenska befolkning. Det är ju inte riktigt detsamma som på resten av planeten sedan ett antal hundra år tillbaka. Dock utan någon större medvetenhet hos befolkningen i fråga. Det kan man inte påstå faktiskt att det är. Ja, den här regeringen ger hur som helst klartecken till Svenska Kraftnäts begäran att få investera 3,2 miljarder kronor i 8 stamnätsstationer. Det är avgörande att bygga ut modernisera det svenska stamnätet, säger energiminister Kashayar Farmanbar, socialdemokrat. Satsningen berör stationer från Jokkmokk till Norrköping och handlar främst om att stationer ska snart nå slutet på sin tekniska livslängd och ska upprustas helt enligt underhållsplanen. Det vill säga, det är inget oväntat alls med det här. Alltså, det framhåller man. Och det tar vi naturligtvis fasta på. Om det är ändå så att det värda statsrådet faktiskt säger så. För det har aldrig ljugits för den svenska befolkningen. Aldrig någonsin. Svenska politiker har aldrig ljugit. Nej. De har alltid verkat för främst den svenska befolkningens bästa. Aldrig för några oligarkiska globalistintressen. Aldrig. Inte en enda gång. Bara det tänk som fantastiskt när de satte storkapitalet på plats med Saltsjöbadsavtalen. Vad grejer det. Det var ju det här med att Wallenberg hade aldrig kommit på det där med att vad billigare att betala en fackföreningsledare än hela lönekollektivet. Han hade inte kommit på vad tur det är. Och inte ens bygget som sådan var ju särskilt, så att säga, moraliskt vederhäftigt. Det här Grand Hotel i Saltsjöbaden. Speciellt. Mycket speciellt. Mm.
Ja, och det här sträcker sig ju lite grann utanför Saltsjöbaden i dagens läge. Det handlar ju till exempel om det svenska rättssystem vars grund gör möjligt för det här framväxandet, då ska vi kalla det för. Men omvärlden tycks ha tröttnat. Den tycks ha tröttnat. Och inte bara lite grann, utan något så in i helvete alltså. Jag vet inte, som sagt, det finns en bild på en hopfallande glob med fyra prominenta herrar runt med varsitt förstoringsglas, var i ljuset från verkligheten strålar på den här globen, Ericsson Globe Arena, sjönk ihop som en soufflé. Konstigt, konstigt. De här Ericsson, de finns på lite olika platser. Ett ställe de finns på är till exempel det här i Myanmar. Men där var det väl så att en militärjunta tog makten. Ändå satte den här Nobelpristagerskan i fängsligt förvar. Åtalade henne för, det var en räcka brott alltså. Konstitutionella grejer också. Det blev lite av en förlaga för vad som komma skulle ur ett utvecklingsperspektiv i omvärlden på flera andra platser. Ja, det är konstigt, det är speciellt. Det är lite som en saga faktiskt. En dramaturgi skriven av någon som var van att göra film, assisterad av en rätt så kraftig apparat av kvantumkaraktär, skulle vi kunna säga. I ett tv-samtal säger juntachefen Ming Aung Liang att förlängningen är nödvändig eftersom man behöver tid för att förbereda ett nytt val då alltså. Konstigt det där med valen. Hur är det med de där apparaterna? De finns där också, Dominion, va? Ja, de har ju med någonting att göra. Och så kontrollerar man röstlängderna där. Det är ju lite, där är det lite speciellt. Alltså, det vill säga, vilken kvantitet röster finns det? Går det där att använda för att styra valen på något vis? Röstlängderna i Sverige är helt schyssta förstås. För alla kollar, alla vet det. För det har ju skattemyndigheten hand om. Men det måste det vara så, såklart, ja. Militärjuntan tog makten i februari i fjol, alltså med förevändning, eller under förevändning heter det på svenska, men med förevändning att den civila regeringen ledd av Aung San Suu Kyi hade vunnit valet 2020 med valfusk alltså. I samband med kuppen utropade militären undantagstillstånd och sa att val skulle hållas inom ett år alltså. Det är speciellt det där. Militär lagstiftning gäller det här alltså. Man kan ju ha gjort det här i dolda på någon annanstans alltså. Det kan ju vara så i alla fall. Och så har man det här lilla exemplet för människor att titta på som är intresserade av geopolitik och det här. Det kan vara så man har gjort. Ja, det kan det vara. Faktiskt. Lite udda, sådär. Och det här andra stället skulle kunna vara USA. Alltså, och i Arizona då så säger en IT- och valexpert att den här valkommittén då, de var medvetna om alltså att de här Dominion-maskinerna kanske inte var så där satans tillförlitliga egentligen. Alltså kanske inte alls, eller för att inte säga direkt olämpliga. Konstigt. Hur var det med det där med Dominion? Var det någon valdata som exporterades någonstans sådär? Italien kanske? Var det? Det var något företag som hette Leonardo. Om man googlar det här Leonardo, man kan skriva så här, Ericsson Leonardo, alltså Ericsson mellanslag Leonardo, då kan man få se någonting. Men det kanske gick bra utan att exportera de här valdata, den amerikanska valdatan, utan någon telekominfrastruktur. Det kanske var en brevduver. Det var det, jaha. Nej, men jag tror inte det. Alltså ni tror inte det heller, när jag har missuppfattat det.
Ja, men då är vi eniga där. Alltså, då är det ju så konstigt det här. Det verkar gå ihop sig på något vis. Märkligt, helt enkelt. Ja, och de här med valfuskmaskinerna, alltså det verkar ju på något vis vara så att det har ändå varit känt på något vis sedan tidigare. Då var det demokrater till och med klaga på det här då. Men de här klagomålen, de försvann på något vis alltså. Ja, jag vet inte, det kan ju vara, jag vet inte vad det beror på alltså. Ja, och det här handlar ju till stora delar om vad Ericsson har hållit på med globalt. Och hur är det möjligt då ens? Ja, hur kan det vara möjligt? Varför går det inte att sätta dit dem? Bara. Det kan inte vara rimligt att få göra sådär. Det här med Gulnara Karimova och Nyberg. Och sen var det samma repa. Klockrent likartad dom. Mot Ericsson. Ja. Ja, det var ju väldigt märkligt alltså. Och det verkar lite grann som vad kineserna sa, att Sverige kommer bli ett svart hål i frågan om de här pandemifrågan. Och vad sa han egentligen, när Recep Tayyip Erdogan? Han kan lite om det inte ävlet och sådana här saker. Du vet vad Vodafone är för någonting, och att Vodafone köper sin kärnteknologi från Ericsson. Ja, det tror jag han känner till. Så är det nog. Ja. Nu gäller det i alla fall från idag skärpta regler för utvisning på grund av brott alltså. Och ja, vad ska vi säga? Vad sa han egentligen då? Recep Tayyip Erdogan i de här sammanhangen. Sa han inte någonting om en terroristinkubator? Ja, och det här hade någonting med NATO att göra för mig. Minns ni det? Ja, precis. Det. Från och med idag alltså så gäller skärpta regler. Den nya lagstiftningen innebär bland annat att utvisning på grund av brottets allvar ska kunna ske vid lägre straffvärden än tidigare, samt att det ska ställas högre krav på utlänningens etablering i det svenska samhället för att hen inte ska bli utvisad. Ja, det går alltså, det verkar bli svårare med den här terroristinkubationen eller utbildningen eller vad man nu ska kalla det. För vi har ju en och annan sån här figur som är svensk medborgare, som till och med är minister i andra länder. Det är inte märkligt. Måste inte det bli någon form av lojalitetskonflikt någonstans i något led någonstans? Ja, jag vet inte. Det är svårt det här. Så här när det är ny månad och allting. Ja, det var i juni i år som riksdagen röstade igenom regeringens förslag om skärpta regler för utvisning på grund av brott. Från och med nu är det därför möjligt att utvisa en person på grund av brottets allvar vid lägre straffvärden än tidigare möjligt. Och dessutom ska kravet på synnerliga skäl för utvisning när en person vistas längre i Sverige tas bort. Vad är det där för någonting? Varför har man satt dit dem där för överhuvudtaget från första början? Vad sa Robert O'Brien nu då? Det är liksom båda vägarna det här. De andra länderna verkar inte ha klagat. Det verkar bero på att den djupa staten är inte frånvarande i de här länderna ändå. Alltså vad konstigt det var. Ja, det är inte bara Peter Hultqvist som undrar eller tycker att det handlar om hur den djupa staten ska fungera. För det är ju verkligen det här handlar om. Och verkligheten är nu den att den ska inte fungera alls. Det finns ingen som helst anledning till det längre. Det har aldrig funnits någon anledning, men nu är det skammens dag alltså. Inte minst för alla de som inte ställer sig upp, höjer sin röst och beskriver verkligheten till ledning och upplysning och vidare ledning och upplysning för andra människor. Det är så. Helt jävla säkert. Jaha, regeländringarna innebär också att det ställs högre krav på en utlänningsetablering i det svenska samhället för att denna inte ska bli utvisad, samt att domstolarna inte längre ska beakta det men som personen i fråga förorsakas genom utvisning vid straffmätningen och valet av påföljd. Kan någon ha satt det här i system liksom? Kan det vara som Recep Tayyip Erdogan föreslår eller antyder eller påpekar det idag? Det kan vara lite så va? Det kan vara surt nu.
på sina håll på avbytarbänken. Och ja, skrämselmomentet nu då för att få upp den intellektuellt lata och bekväma befolkningen på tå accelererar naturligtvis dramatiskt med de här olika händelserna. Och representanthusets talman Nancy Pelosi kommer att besöka Taiwan trots Kinas varningar, skriver då CNN, den här eminenta strategiska partnern till Expressen. Det måste kännas bra där 2016 eller 2015 och sätta upp den här skylten på Almedalen på Gotland. Och verkligen tala om att det var så här. För det är ju högst trovärdigt att ett sånt organ eller en sån institution som CNN med sin räckvidd och omfattning helt plötsligt kommer på en solig dag. Ja, vi behöver en strategisk partner. Vi tittar på jordklubben och ser om vi hittar någon som vi tror är bra. Som skulle kunna innebära någon form av positiv utvecklingsriktning eller hur kom det sig att det blev den där? Ja, kanske många också, det kan det ju ha naturligtvis, men det säger väl kanske mer om nätverket i så fall. Just att man uttrycker sig som strategisk, det handlar ju om att man planerar ur ett längre tidsperspektiv. Inte bara här och nu alltså, lag efter läge, nej, det är tid i den ekvationen. Det är speciellt alltså. Kina i alla fall hotar tidigare med det här besöket från Nancy Pelosi kommer att få konsekvenser, och under måndagen upprepar landets utrikesminister Wang Yi hotet och sa att militären inte bara kommer att se på om 82-åringen genomför besöket alltså. Och nu ser Nancy ut och trotsar det här hotet på något vis. Och en taiwanesisk känsla på sin källa säger till kanalen att det är oklart exakt när Pelosi landar i Taipei, men att hon stannar över natten. Det är första gången på 25 år som en av representanthusets talmän besöker Taiwan. En amerikansk tjänsteman säger att försvarsdepartementet jobbar hårt med att se till att besöket blir så säkert som möjligt efter de kinesiska varningarna. Och det här är ju lite eljest, måste man väl nästan säga. Och alla svenska medier går liksom, det är Dagens Industri, det är Omni, det är Svenska Dagbladet, det är Aftonbladet och så vidare. Varför trummar man på sig? Man vet ju inte ens om det blir. Det verkar inte vara så. Man har liksom själva kontrollen över tjallarhornet längre. Goluren kanske. Den snackar ner sig själv nu. Antingen den vill eller inte. Det kan ju vara något med det här. Jag vet inte. Sådär. Och ja, det är ju lite speciellt får man säga när de sjunger samma vers allihopa. Ja, och som sagt, det här med Paul Pelosi och hans business. Och det här med att inte förstå att den djupa staten finns i Kina, utan påstår då att vi vet ju att Pelosi har djupa kontakter med CCP, så det här är bara spel för gallerierna. Ja, det är bara ett spel för gallerier, men inte i den meningen. För att skydda den djupa staten, då får man faktiskt vara rätt tappad för att tro det. Det är liksom inte mer än så. Det är otroligt att en del människor som fortfarande, det finns ingenting som pekar på att det här är inte en anka. Nej. Man smakar till som en anka när man grillar den. Ja. Men det är nog en krokodil. En haj kanske. Ja, man vet ju inte. En karamell kanske det i alla fall. Hur gjorde Andrew Jackson när han fick bort den här privatkontrollerade amerikanska centralbanken egentligen? Jo, han enade befolkningen. Men det är väl inte så särskilt troligt att det finns många demokrater som vill ha det här kriget då, som nu står för dörren. Hur länge måste vi hålla på med vansinnet? Hur länge måste vi rusta upp? Hur länge måste vi rusta upp vår kärnvapenarsenal? Jo, ända tills dess att människor förstår den verkliga innebörden av atomvapnet. Vem sa så? Ja, vem sa så? Det kan man fråga sig. Jaha, och det är viktigt att komma ihåg vad som har hänt innan alltså. Annars blir det inte så bra det här. Då blir det tokigt. Och vi minns ju liksom
ja, det här 1850-talet var ju André Oscar där och Enskilda banken och ja, härjningarna längs Ljungan. Mm. Mm. Industrialiseringen. Ja. Och det kanske är viktigt då att ta de här historiska exposéerna lite mer på allvar nu för fler. Det finns ju ganska enkla beskrivningar på internet alltså. Det är bara att söka, googla. Ja, och den här historien med centralbanken, var kommer den därifrån egentligen? Mm. Vad var den första centralbanken någonstans? Mm. Och som man gav då liksom en prägel, eller vad ska man ju säga, så man en förespegling i alla fall av att det här är någonting som styrs på ett sätt som befolkningen kan vara med och påverka. Och i Sverige har vi visserligen tagit det steget då, där man säger alltså att det är politiskt fristående, det vill säga den kan inte påverkas av politiken alltså. Men vi har demokrati ändå, fast bankernas pengar styr den ekonomi som kontrollerar politiken och så vidare. Men å andra sidan så har vi ju folksuveränitetsprincipen som säger att all offentlig makt utgår ifrån befolkningen, samtidigt som regeringen har tillskansat sig den här abolitionsrätten. Jag menar, det är ju motsägelse på motsägelse på motsägelse på motsägelse, och det gäller att se det nu. Det gäller att upplysa andra om det. Och för vårt vidkommande, vi som gör det här tillsammans, så kan vi ju konstatera att det benägna biståndet från resten av alternativrörelsen, det låter vänta på sig, kan man ju kanske säga, men det är i vart fall inte över, eller i varje fall inte överväldigande ännu. Men vem vet, de kanske kommer på bättre tankar helt enkelt. President Andrew Jackson tillkännager att regeringen inte längre kommer att använda den andra banken i USA, landets nationalbank alltså. Det var den andra sån här centralbanken, den första fick inget förnyat förtroende. Ja, den 10 september 1833, så han använde sedan sin verkställande makt för att ta bort alla federala medel från banken i den sista salvan av vad som kallades bankkriget. I killed the bank, skrev han på sin gravsten, som den minnesvärde läsaren, eller minnesgode läsaren naturligtvis kommer du ihåg. En nationell bank hade först skapat George Washington och Alexander Hamilton 1791 för att fungera som ett centralt arkiv för federala fonder. The Second Bank of United States grundades 1816. Alltså. Fem år efter, det här är alltså året efter Wienkongressen 1815. Och ja, det var ju två rätt så rejäla krafter i rörelse då. Men den ena fick ju stryka på foten under rätt lång tid sedan då. Och ja, det här var ju fem år efter den första bankens då befogande eller förordnande hade löpt ut. Traditionellt hade banken drivits av en styrelse med anknytning till industri och tillverkning, och därför var därför partisk mot de urbana och industriella nordstaterna. Jackson, symbolen för gränsmannen, avskydde bankens brist på finansiering för expansion till de ostadiga västerländska territorierna. Jackson protesterade också mot bankens ovanliga politiska och ekonomiska makt och mot bristen på kongresskontroll och dess affärsförbindelser. Låter det bekant kanske? Ja, varför sitter de enskilda vinstmaximeringsintressen, alltså privatbankernas representanter i Finansinspektionen, som ska utöva tillsyn över bankerna? Hur kommer det sig egentligen? Är det smart? Är det rimligt? Vad är det för jävla dumheter? Vad är det för jävla dumheter? Och kan man fråga folk som har suttit i Finansinspektionen och såna här grejer, alltså, hur de själva ser på det där? Ja, men det är väl inget konstigt, vi är ju hedliga. Ja, men då så. Och om det kommer fram att man inte är, man kanske till och med tvättar pengar och sånt. Det skulle aldrig varken Swedbank eller SEB göra, ingen annan heller för den. Nej, jag vet inte fan alltså. Det är klart. Det är ju klart alltså. Ja, Jackson, han var ju känd, och han hade förresten Donald Trump hade honom på kontoret hängande bakom sig. Det är lite konstigt. Känd och envis och brutal, som envis och brutal. Men en man av det vanliga folket efterlyste en utredning av bankens politik och politiska agenda så snart han intog Vita huset i mars 29. För Jackson symboliserar banken hur en privilegierad klass av affärsmän förtryckte det vanliga folkets vilja i Amerika. Han gjorde klart att han planerade att utmana bankens konstitutionalitet till stor fasa för dess anhängare. Som svar, ja,
började då bankens direktör Niklas Biddle sin egen politiska maktutsvävning och vände sig till kongressmedlemmar inklusive den mäktiga Kentucky-senatorn Henry Clay och ledande affärsmän och som sympatiserade med banken för att bekämpa Jackson här då. Och samma år senare då så presenterar Jackson sitt case mot banken i ett tal till kongressen. Till hans förtret var hos medlemmar i allmänhet överens om att banken verkligen var konstitutionell, alltså den var till för folket, alltså trodde de. Ja, ändå dröjde kontroversen om banken kvar under de kommande åren. 32 ledde splittringen till en splittring i Jacksons kabinett och samma år la den envisa presidenten in sitt veto mot ett försök från kongressen att utarbeta en ny stadga för banken. Allt detta ägde rum under Jacksons mandat eller så att säga kampanjperiod för omvalet då. Bankens framtid var i fokus för en bitter politisk kampanj mellan den demokratiska sittande makthavaren Jackson och hans motståndare Henry Clay. Jacksons löften om att stärka den vanliga mannen då, eller människan i USA eller Amerika tilltalade väljarna och banade väg för hans seger. Alltså han fick liksom folket mot sig, de fick klart för sig att det här med den här centralbanken, det var någonting konstigt med den. Alltså den var inte bra, det var ju ett bedrägerisystem. Man skulle kunna säga att det här har en analogi idag. Alltså man skulle nästan kunna säga att det är en blåkopia. Faktiskt. Låt gå för tiden i övrigt. Det verkar vara lite åt det hållet. Ja, det finns inte många demokrater som tycker att det här är särskilt lyckat som Joe Biden håller på med. Nej, kanske det var meningen att det skulle bli så. Kan man ha räknat med det? Ja, man vet ju inte. Man vet helt enkelt inte. Jaha, och Jackson kände alltså att han hade fått mandat från allmänheten att stänga banken en gång för alla trots kongressens invändningar. Den 10 september 1833 tog Jackson bort alla federala fonder från den andra banken i USA och omfördelade dem till olika statliga banker som i folkmun var kända som husdjursbanker. Dessutom meddelade han att insättningar till banken inte skulle accepteras efter den 1 oktober. Slutligen hade Jackson lyckats förstöra banken och dess stadga officiellt där den gick ut 1836 alltså. Jackson kom inte oskadd ur skandalen. 1834 kritiserade kongressen Jackson för att det såg som maktmissbruk eller missbruk av presidentens makt då under bankkriget. Tänka sig. Det verkar ha lite åt det hållet. Något sånt där va? Ja. Men det här är alltså viktigt alltså. Det går inte att komma runt som man säger i Engströmska sammanhang alltså. Allmänheten kan i alla fall nu öppet se hur den djupa statens lögner staplas på varann i öppen dag i form av ovillkorliga motsägelser. Alltså detta är ljuset av verkligheten. Det kan alla se nu. Om de vill och om de anstränger sig. Det går bra. Och det har varit meningen. Det handlar om att skapa en optik. Det handlar om att göra bilden förståelig. Det gäller att människor ska kunna uppleva resonans i en tillräcklig omfattning. Inte bara dissonans. Men det här resonanta tillståndet då, det kräver ett steg framåt. Det kräver att man släpper lite av sitt gamla jag, sina gamla värderingar, sina gamla känslogrundande värderingar. Det kan vara bra att ha med sig. Jaha, och ring, klocka, ring alltså. Den kinesiska e-handelsjätten Alibaba hotas av avnotering i New York alltså. Sen bolaget inte tillhandahållit i finansiell information till den amerikanska finansinspektionen SEC. I ett uttalande måndag heter det att bolaget övervakar händelseutvecklingen och att man ska sträva efter att behålla sina börsplatser både i New York och Hongkong. Finns då några telekombolag i de här sammanhangen i New York och Hongkong till exempel kan man ju börja med att tänka sig då. Och e-handelsjätten Alibaba hade inte det något med sånt här telekommabilabolag eller telekom. Nej, men det är någon form av sån här telekominfrastrukturell firma liksom. Börje, han jobbar ju på en sån. Det kommer vi ihåg alltså. Börjes brygga där alltså. I bryggan med Börje, en följetong på myssviten.
Karl Norberg punkt skrattretande. Skulle man kunna säga. Ja, men det, alla har inte hängt med på det här från början. Så det blir ju lite sådär. Det är på grund av kinesiska regler som Alibaba och ett antal andra kinesiska bolag förhindras att tillhandahålla full insyn i deras finanser, vilket lett till att Securities and Exchange Commission, SEC, satt upp bolaget på en lista över kinesiska företag som kan komma att avnoteras. Alibaba och andra bolag som JD.com och Baidu måste nu förlita sig på att Peking och Washington når en överenskommelse, annars riskerar de att stängas av från de amerikanska handelsplatserna. Jag vet inte, är det här, vad hette han, den andra, var inte han med och startade det där, va? Han som kom från Investor där. Josef Tsai tror jag han hette. Var det inte så? Jo, det var det ju. Ja, nu klarnar det, alltså. Nu klarnar dimman. Ja. Men det är inte bara svenska kungar på 1600-talet som rider bort sig i dimman. Det tycks man ha gjort på flera håll med det. Ja. Det var värst, alltså. Vad är det för bolag? Det här Alibabel då, eller vad heter Baban? Det här 40 rövarna också. På tal om konsumtionen av toalettpapper då. Eller? Sjörövarflagga och hej och hå. Liksom. Ja, det går till sig. Ja. Men vad sa de? Nasdaq? Ja, just Nasdaq. Ja. Det är konstigt. Och tänker hur fort det här bolaget ökar, det är värde på Nasdaq. Ja. Kanske är det för kännbart med att riva hela Nasdaq sådär. Ja. Kanske det. Men de här pumpföretagen alltså, som har använt algoritmer och sådär, och har legat emellan också hela tiden på varje köp och säljtransaktion. Och skurit emellan på tiden där. Ja. De värdena kanske inte är riktigt rättmätiga. Och ska man göra en, så att säga, ordnad omstrukturering och reformering av de här systemen, så ska man nog kanske inte ha sådana parametrar inblandade i en allt för stor omfattning i ekvationssystemet. Jag tror inte jag är någon bra idé. Jag tror det är dåligt. Jag kan ha fel. Jag tror det är så. Alltså, ni tror också att det är så. Jaha, då är vi överens i den delen. Ja, nu måste man alltså förlita sig på att Peking och Washington når en överenskommelse, annars och riskerar man att stängas av från de amerikanska handelsplatserna. Ja, men de kanske kan vara på Stockholmsbörsen då, eller i Baltikum eller så. Och det här vore ju förödande från kinesiska teknikbolagen, som de senaste åren förlitar sig på finansiering från amerikanska börserna, skriver Financial Times. De här finansmarknaderna, är det, vad producerar de egentligen alltså? Är det någon som kommer ihåg det eller sett det någonstans? Ja, de brukar ju skriva bland våra produkter. Ja. Vilka produkter de producerar saker alltså. Se där. Redan i förra veckan rapporterades det att Alibaba ville uppgradera sin sekundärlistning i Hongkong till en parallell primärlistning jämte New York. Alltså i fredags när beskedet om avlistningshotet kom föll Alibaba-aktien med 11% i New York. På måndag var aktien ner endast med 3,8% i Hongkong. Ja, vad kan det bli av det där? Vi får väl se. Och det här med speciellt alltså, det får man nog tillstå i dagens läge, det här med de här institutionerna, den institutionaliserade korruptionen i Sverige. Det där verkar lite märkligt. Jag tycker det, faktiskt. Kan det vara helt schysst alltså? Kan det vara fritt från korruption? Alltså, vi har visserligen då planetens värsta då oligarkiska globalister. Mest korrumperade, det har vi. Men det kommer till stånd alltså helt utan något benäget bistånd i vårt fall från statsförvaltningen och administrationen. Jaha. Begreppet Stockholms
skolan och Stockholmssyndromet och Stockholmsbyråkratin framförallt. Det är påhittat alltså. Ja, jag vet inte om det är riktigt så. Vilka poliser vill vi ha i polistidningen för en liten kort tidsperiod sen? Ja, eller nu kanske då. Det var kort alltså. Det finns också studenter som har ertappats med att fuska, som måste äta psykofarmaka för att klara vardagen och som visar upp sina egna körkort och frågar hur man vet vilka siffror som är personnumret. Ja, studenter som under övning mer än halvvägs in i utbildningen skjuter en berusad man som inte vill lämna ifrån sig sin spritflaska. Är det förtroendeskapande det här? Man kan säga så här att ju mindre befolkningen förstår, desto mer poliser kommer att behövas. Av någon anledning verkar inte upplysning till ledning, till vidare upplysning och ledning, ha varit något mantra, i alla fall inte mer framträdande i verkligheten i alla fall, när det gäller den här typen av utbildningsfrågor för rättsväsendet. Är inte det konstigt? Det verkar lite märkligt alltså, att det blir så. Kan det vara någonting man har eftersträvat, försökt skapa, glasmästarens barn och så vidare? Ja, jag vet ju inte, jag kan inte veta det så där tvärsäkert, men jag tycker jag känner någonstans i alla fall att lite skaver allt va, det skorrar lite helt enkelt. Ja, det vill jag nog säga. Och det blir ju inte mycket bättre av att Södertörns högskolas adress då här finns med vid Alfred Nobels allé. Ja. 7 också. Så där ja. Kan inte bli bättre. Lite komiskt nästan skulle man kunna säga va? Men det är... Ja. Men kan det här handla om att man ska få folk att tänka efter? Att människor ska reagera? Här är ett folkbildningsprojekt verkar det som. Eller menar de att alla våra svenska politiker har misslyckats så in i helvete kapitalt under hela sin yrkesverksamma gärning då, eller vad jag ska kalla det för? Ja, det kan ju vara så naturligtvis. Absolut alltså. Det ska man inte ge sig fan på alltså. Nej, det ska man inte göra. Men man ska nog inte heller släppa helt i alla fall misstanken. Den möjliga öppningen för att det här kan vara konstruerat, inte minst i det här läget när den geopolitiska omvärldsutvecklingen ser ut som den gör. Det tror jag också alla förstår alltså. Ja, jaha, då får vi väl se då, det blåser ju upp alltså och inte sådär lite grann alltså, och nu ska det här rökas ut, nu är vi inne på den delen av det här folkbildningsprojektet där de stora befolkningsmässiga förändringarna ska ta vid. Och det kommer dramatik. Det är precis som med luftrumsförsvar och hur man mättar ett luftrumsförsvar med hjälp av de här inkommande missilerna. Det vill säga man skjuter mer än vad luftrumsförsvaret har kapacitet att motverka. Och då rinner det igenom, så att säga. Och idag, nu, den här 1 augusti, så kan vi konstatera att det stökar till sig i Kosovo. Det stökar till sig, där har vi nazister i faggorna igen. Konstigt. I Israel. Hassan Nasrallah vaknar till liv helt plötsligt. Jag har inte funderat bara lite grann på vad han gör, men nu gör han. Ja. Nordkorea. Och Israel, vem har alltid bestämt där? Ja. Taiwan. Vilka finns där? Finns det, har de telefoner i där Taiwanen? Ja. Tillverkar de saker i Taiwanen? Sip kanske? Ja. Jag vet inte. Nordkorea. Skorpar till sig nu. Kim Jong-un. Han har kärnvapen. Vem försåg honom med kärnkraften som ska göra
kärnvapen trovärdigt? Vem hade skyddsambassaden för det västerländska underrättelsetjänstkollektivet? Five Eyes alltså. Five Eyes-länderna. Ja, kan man fråga sig. Det kan man fråga sig alltså. Kosovo, Israel, Taiwan, Nordkorea och Gud vet vad som mer nu kommer samtidigt. Nu kommer the scare event, skräckmomentet alltså. Mm. Men det är ingenting att hetsa upp sig över. Det här är planerat. Det är bara så. Det går att se hur klart som helst. Och det finns inget egentligen att säga. I, ja... Då Kosovo kan man konstatera då att det här, alltså ja, den här säkerhetssituationen i Kosovo är spänd nu alltså, och ja, den NATO-ledda KFOR-missionen är väldigt intresserad av de övervakar den här situationen och följer den noga då, och de är beredda att intervenera. Blir det inte lite knöligt nu när det blir så här på alla håll? Man brukar ju säga att den amerikanska krigsmakten är lite overstretched då. Lite väl uttöjd då skulle man kunna säga. Mm. Just det där ytterläget, där är man ju inte särskilt stark om man stretchar sig dit eller behöver stretcha sig dit vid det tillfället när muskeln ska användas i det segmentet. Mm. Det ska man ju helst ha gjort en stund innan eller för länge sedan så att säga. Mm. Ja, långt tidigare helt enkelt. Mm, inte samtidigt. Ja. Ja, jag vet inte det här med EU. Vad har vi sagt om det egentligen? Det här kanske är till för att exponera just det som vi säger ska komma. Och skapa liksom den optik som leder till det opinionsbildningsmässiga klimat som gör det möjligt. Eller kanske rent av gör det till någonting som sen sker av sig själv. Mm. Ja, man vet ju inte. Vi får väl se helt enkelt. Multifrontsproblemformulering alltså, kan vi säga då. Jaha, och Pelosis eventuella besök i den självstyrda kinesiska öarna utlöste en ilsken reaktion från Peking som sa att Washington lekte med elden. Det kommer ni ihåg, det har vi tagit upp i ett par mysar nu. Och de kan bränna sig på den här lilla sekvensen då som en konsekvens. Taiwan har varit självstyrt sedan 49 men har aldrig officiellt förklarat sig självständigt från Kina, och Peking anser att det är en del av sitt territorium som det här under det här då One China programmet då som man har. Och trots att USA håller med om det här One China programmet på pappret och har skrivit på det, så har USA starka inofficiella band i de här sammanhangen. Det verkar precis som man har klivit i med sådana här NGOs och grejer där. Jag vet inte om det är ett känt modus operandi i något som helst sammanhang faktiskt, men några kanske känner igen det lite grann då. Ja, listan över destinationer för hennes asiatiska turné som talmannen delade med allmänhet inkluderar alltså inte ön Taiwans regering, och Taiwans, inte ön, och Taiwans regering vill inte kommentera några planer på att välkomna Pelosi. Peking inledde en militärövning nära Taiwan när Pelosi avvek från USAs fastland i Hawaii förra helgen. Vissa kinesiska medier har spekulerat i att hennes plan kan utlysa nödsituation för att ge liksom en förespegling för förklaring eller förevändning i att landa i Taipei, och hotellet tycks ju vara redan bokat om inte annat. Mm. Men som sagt, hur dum i huvudet är hon egentligen, och vad innebär det här alltså? Och man säger då att Nancy Pelosi kommer till Taiwan den 2 augusti, alltså imorgon. Och en reporter från en taiwanesisk regeringstidning rapporterade att talmannen för det amerikanska representanthuset kommer att anlända till Taipei den 2 augusti. Det kinesiska utrikesministeriet svarade på nyheten genom att upprepa att Pelosis besök i Taiwan skulle få allvarliga konsekvenser och att Kina absolut skulle vidta beslutsamma åtgärder för att skydda sin suveränitet genom och territoriella integritet. Och jag vet inte... Det verkar liksom som att det är inte överraskningsmomentet alltså som är någon stor poäng här. Det verkar inte vara, utan det verkar ske någon form av opinionsbildning i de här sammanhangen. Och det verkar ju konstigt. Ja, och för att vara lite fräck här nu då, så
tar vi upp då lite grann det här med, ja, vad ska man säga, andra halvan av det förra århundradet, alltså 1800-talet där. Och det här som hände där med André Oscar och den här banken, Enskilda Bankens bildande och hans, så att säga, företagsetableringar, eller vad man nu ska benämna det som då, eller sina uppköp kanske man snarare ska säga. Förvärv, om man ska uttrycka sig snällt då, eller artigt eller något, jag vet inte. Då finns ju andra sätt att uttrycka det där också. Så har mer likt den byggnaden, byggnationen av Grand Hotel Saltsjöbad, när den typen av moralisk åskådning mest alltså. Mm. Ja, men hur så helst då, så måste man ju komma ihåg de här grejerna, måste kunna någonting i alla fall. Och ytterligare en sak, om man tittar på Andrew Jackson i mitten på 1800-talet, så är det vad som sker i USA då. Ja, och då kan man väl säga så här, om man tänker, man tar lite kortare perspektiv då, ur tids, ja, på tidslinjalen, då ska man ju tänka sig så här, att det här med Shinzo Abe och hans morfar då, och han var den enda som var skickad att handskas med den japanska befolkningen efter andra världskriget alltså. Mm. Och det här med kärnvapen och etableringen och kalla kriget och hejå. Fast han var en rätt så moraliskt tvivelaktig typ och hade en meritlista från kriget som knappast, ja, bemyndigade honom att vara något annat än i bästa fall levande som fängelsekund alltså. Sådär. Men hur som helst, det här är en bra grej att komma ihåg nu. Det här vi tjatat om i evigheter alltså. Och Takahashi, eller Kurikyo Takahashi då, född den 27 juli 54 till den 26 februari 36, var japansk politiker som tjänstgjorde som medlem av House of Peers, som Japans premiärminister från 21 till 22 och som chef för Bank of Japan och finansdepartementet. Det kan man ju komma ihåg. Takahashi gav många bidrag till Japans utveckling under det tidiga 1900-talet, inklusive att införa sitt första patentsystem. Ringer någon klocka kanske? Nu ska vi tänka efter, när började det här med immaterialrätten? Första svängarna. Det var ju någon världsutställning i Tyskland, han började ha för mig. 1897 tror jag det var, va? Ja, eller om det var 4, men jag tror det var 7. Ja, okej då. Kanske inte spelar så stor roll, men då i alla fall. Men nu kommer han snabbt här då. Takahashi, han verkar ha känt draget helt enkelt. Inte det att han blev blåst, utan han kände draget över att han kunde blåsa befolkningen helt enkelt. Och de har ju haft ett mycket patentbusiness där med, ja, som vi säger, andra halvan av 1900-talet, måste man ju säga. Ja, det första patentsystemet ramlade man för att säkra utländsk finansiering för det rysk-japanska kriget, det där som finansierats av Schiff då. Och det här skedde ju allt under överinseende av den första, ja, västerländske diplomaten där nere. Vad hette han nu då? Han hette Gustav Oscar, hette han, ja. Just det var han som åkte ner till Turkiet sen där med den här freden 1923, alltså i Lausanne, det osmanska rikets fall. Som i sin tur byggde då till någon inte ringa omfattning på dels den här Balfour-deklarationen då Rothschild fick ta smällen för allt dumt som skulle hända i den delen. Ja, och ja, och sen var det ju den där roten till ronda då också, den där Sykes-Picot, speciellt den där Picot som arrangerade det här armeniska folkmordet också. Mm. Det var ju lite det där, 100 års helvete och lidande. Ja, ja, det var ju så. Och här kommer den här jävla löken ända bort från Japan. Ja, det var ju konstigt. Han säkrade utländsk finansiering för det rysk-japanska kriget, det vill säga försöket i den första ryska revolutionen alltså. Jaha, ja, ja. Det var ju det där som inte gick så bra i alla fall. Mm. Efter början av den stora depressionen introducerade han kontroversiell finanspolitik som inkluderade att överge guldmyntfoten. Tänk vad konstigt att han gjorde just det. Det var ju en oväntad manöver. Vad sa den här Felix Sommer i det där, vad sa han 31 på de här intervjuerna, vad som tre stora händelser, han verkar också vara på den linjen, va? Kanske han kände honom. Kan det ha varit så?
Ja, jag vet inte. Men han var ju från Schweiz, ja, just det. Det var så var det. Ja. Det var ju väldigt konstigt alltså. Mm. Han sänkte räntorna och använde Bank of Japan för att finansiera underskottsutgifter av centralregeringen, det vill säga offentlig konsumtion alltså. Det där bedrägeriet tycks ha varit lite äldre än vad Keynes var, trots allt alltså. Kanske inte Keynes hade riktigt kommit på det där själv då alltså. Nej, men han gillade ju å andra sidan den här, vad heter han, Wicksell va? Mm, han gjorde det, tror jag. Ja, han pappa Stockholmsskolan där. Mm. Ja. Hans beslut att skära ner statsutgifterna 1935 ledde till oroligheter inom den amerikanska militären. Och där kunde man ju faktiskt ha lagt till då på Wikipedia. Särskilt då, eller inte minst då, falangen den svarta draken. Som mördade då den här Takahashi då. Ja, 1936 i februari alltså. Nej, 35 alltså. Nej, februari 36 är det. Mm. Och det var ju inte det enda de mördade alltså. De mördade ju även då den här Inukai som var premiärminister på pingstdagen 1932. De var ju lite i farten. Man kan säga att de var lite IG Farben anknut. Och märkligt nog så efter det här, alla de här grejerna, förvecklingarna då, så blev ju liksom Japan någon form av axelmakt där tillsammans med Tyskland och Italien. Det var väl förvånande ändå. Hur kunde det bli så? De ligger ju inte, så att säga, knappt nära varandra ens. Nej, vilken cirkus. Ja, det måste man ju säga. Ja, Takahashis politik är krediterad för att ha dragit Japan ur depressionen, men ledde till skyhög inflation efter mordet, eftersom Takahashis efterträdare blev mycket motvilliga att skära av finansieringen till regeringen. Hur har det gått med Bank of Japan och deras? Äger de någonting av, så att säga, den finansiella delen av den japanska ekonomin, typ börsen och sådär? Alltså, över 90%. Men så mycket kan det väl inte vara. Det verkar vara jättemycket. Det är bara en stor, de sitter alltså på en stor pruttkudde, alltså hela Japan. Vad fint när den spricker. Då blir det något alltså. Mm. Ja. Då blir det något. Det blir en brakskit som ser ut som en kastspya helt enkelt. Jaha. Nu verkar det ju vara så det här med ja, den här med chipindustrin och Taiwan och såna här grejer. Det är konstigt det där alltså. Det är ju väldigt konstigt alltså. Och ja, enligt dokument från amerikanska handelsdepartementet så utgör exporten till SMIC en oacceptabel risk att använda för militära ändamål alltså. Och om Peking utvecklar ett hållbart övertag inom halvledarleverantörskedjan skulle det här leda till ett genombrott i tekniker som USA inte kan matcha. Det är en situation som USA inte kan investera sig ur, alltså ut ur. Jaha, ja, jag vet inte. Mm. Men vem är det egentligen som korrumperar? Kinas chipindustri befinner sig mitt i en antikorruptionsstorm som väcker uppmärksamhet hemma och utomlands. Alltså. Ja, vem är det som håller på med det där egentligen? Mm. Kan det vara någon annan som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter? Kan det vara det? Mm. Kan det vara någon som visste att efter 35 man skulle ha svårt att flyga helt enkelt. På grund av de halvledarkomponenter man hade installerat. Kan det ha varit en tanke? Kan det ha funnits ett syfte? Kan det ha varit så? Kan det ha varit på något annat sätt ens? Eller kan det ens ha varit på något annat sätt? Nej, det kan det inte. Ja. Det här är ju lite annorlunda. Det är inte så små saker just nu alltså. Och
Ja, den amerikanska opinionen har tagit tillfälle i akt och ifrågasätter effektiviteten av Kinas investeringar i chipsektorn och hävdar att den har förvirrat den kinesiska chipindustrin. Alltså. Detta är ett medvetet försök att grumla vattnet helt enkelt. Det första att påpeka är att ett fåtal korrupta tjänstemän omöjligen kan representera den stora majoriteten av ryggraden i den här industrin som förblir diskreta och hårt arbetande. Ja, det är ju det som är frågan liksom. Hur djupt går korruptionen egentligen? Hur djupt går den i Kina? Vad sa han, Xi Jinping? Alltså, den där familjen har lagt sig i andra länders inre angelägenheter och trakasserat andra länder i vad? 3 veckor? Nej, 200 år sa han. Ja, men det var ju konstigt. Vilken lång tid alltså. Var det ingen som upptäckte det alltså? Ja, det där får man ju titta lite på naturligtvis och tänka efter. Vad kan det här vara för någonting? Oj. Spännande det där. Och det är naturligtvis fantastiskt när de här intressena dessutom är ledaren inom läkemedelsindustrin. Och det är exakt samma också. Det är lite kul. Det är som sagt, verkar som de har varit på bollen alltså. Och nu kommer det livsfarligt fentanyl på väg till Europa och Sverige. Jaha, då har de blandat då alltså. För första gången i historien. Har de aldrig gjort förr alltså. Jaha. Ja, den syntetiska opioiden fentanyl ordineras för behandling av svår smärta. Fentanyl är en kusin till heroin men mycket starkare och därmed också mycket mer dödlig. Nu varnar amerikansk polis för att en våg av fentanyl är på väg till Europa och Sverige. I Sverige har heroin spetsat med den mycket potenta och farliga syntetiska opioiden fentanyl hittats och polis i USA varnar för kommande fentanylexport till Europa. Ja, droganvändare har enligt Niklas Eklund vid brukarföreningen hört av sig och varnat för att heroin spetsat med fentanyl cirkulerar. Även andra föreningar i landet har hört av sig om konstigt heroin. Det skriver Aftonbladet. Ja, i mitten av 2010-talet låg fentanylrelaterade dödsfall i Sverige på mellan 100 och 150 per år, men 2018 har dessa dödsfall minskat. I USA var det fentanylrelaterade dödsfall cirka 70 000 förra året enligt en uppskattning från USAs folkhälsomyndighet CDC alltså. Ja, Lennart Karlsson, ordförande i Svenska narkotikapolisföreningen, har nyligen varit på en konferens i USA med representanter från amerikanska narkotikapolisen DEA och FBI. DEAs huvudbudskap handlar om fentanyl och varningen var att den är på väg till Europa alltså. Ja, skulle man säga någonting här kanske om underrättelsetjänst och sådär. Eller behöver man inte det kanske? Det kanske redan är känt vad det här är för någonting. Det sitter liksom ihop på något vis. Men det är ju inte så, kanske så konstigt om man tänker på att underrättelsetjänstkollektivet sitter ihop med telekominfrastrukturen. Och de äger bankerna de här också. Sen äger de läkemedelsindustrin också. De äger liksom alla grejerna. Ja, men det kanske inte spelar så stor roll, jag vet inte. Det kanske inte gör det, för då hade ju någon av våra svenska politiker gett sig på det här. Såklart. Det kan man väl säga. Jaha, och nu kommer det fram då i USA angående det här valet då 2020. Och ja, de har hållit på och fuskat där alltså i Maricopa County. Och ja, jättekonstigt är det alltså. Det verkar precis som att det här kommer slå in i Sverige på något vis. För det här blir ju helt konstigt hur man än gör nu alltså. Allting verkar hamna här på något vis. I en stor avskrädeshög. Det ser ut som att det svenska folket kommer att få sin dom. Och den lyder som följer alltså. Det är upptäckten att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Fan, vilken jävla överraskning vi har kunnat ha något att göra. Inte Torsten Nothin eller så. Ursäkta mig. Sådär då. Och
ja, man har raderat filer då och haft sig och fuskat, och det är, ja, så att säga, dokumenterat, och nu kommer det fram, och sen kommer det fram då en massa annat, att man har avlyssnat då och man har använt sig av då spatialdata och geofencing hur länge som helst. Fan vad pinsamt alltså. Mm. Det måste man ändå säga. Ja, det är bara, man kan alltså följa det här på film hur de har fuskat nu. I det här fallet Maricopa. Och ja, det är som sagt, de har det dokumenterat. De har haft det dokumenterat hela tiden. De har alltid haft allting dokumenterat i princip. Och ja, som sagt, det går ju väldigt bra. Alla märker ju det, den svenska rörelsen, valrörelsen då, nu när en månad kvar lite drygt alltså. Mm. En månad och 10 dagar då. Det är intensiv alltså. Det ligger på alltså. Mm. Det är konstigt. Ja, ja. Faktiskt. Och ja. Hurra, hurra, ja. Knäuppdragningar, hurra, skjut och blås, sa man ju i militära sammanhang förr i alla fall då. Och den här Michael Flynn i USA, han stämmer ju nu. Bland annat då FBI och Justitiedepartementet. Mm. Det är ju lite udda. Faktiskt. Och ja. Vad säger det för någonting egentligen? Och det är Epoch Times. Det är inte Hedemora och alla andra alltså. Nej. Jaha. Och det finns ju en motpol naturligtvis i Los Angeles då, och där behöver man alltså inte längre vara då amerikansk medborgare för att få ett statligt jobb. Det verkar på något vis att det är inte omöjligt att räkna ut vad det skulle kunna innebära i sin förlängning, vilka effekter det skulle kunna skapa. Möjligtvis kan det vara så att det är de effekterna som är eftersträvade. Det kan ju vara så alltså. Det behöver inte utslutas. Ja, jag vet inte. Det måste ju vara dumt alltså. Någon måste ju stå för det här. Och jag vet inte om det kan bli så mycket tydligare. Men det kommer det väl bli. Såklart. Och ja, det ska vara rättvist och inte sådär diskriminerande. De gamla vanliga klyschorna då liksom. Och sen visar det sig efterhand att det blir tvärtom. Häpnadsväckande nog. Och de är tvungna att spela det här på det viset. För att det ska bli tydligt. Och fortfarande så, ja, alla vill inte tänka efter helt enkelt. Och dagens Arkansas, ja. Ja, det kan man ju säga. Eller Arkansas då, då. Och det här med, ja, vad händer egentligen med den här killen som blev mördad, alltså Seth Rich. De här prylarna, har det någonting med någonting att göra alltså? Och jag är tillförlitligt informerad om att NSA och dess partner avlyssnade åtminstone en del av kommunikationen mellan Mr. Rich och WikiLeaks. Innan utvecklare börjar dock först notera i vilken utsträckning Deep State redan har försökt dölja information om Mr. Rich i ett intyg från 9 oktober 18 som lämnades in i en rättegång om Freedom of Information Act, vittnade FBI-sektionschef David M. Hardy om att FBI inte undersökte några frågor som rör Mr. Rich och att FBI inte kunde hitta eventuella uppgifter om Mr. Rich. Båda påståendena var otvetydigt falska alltså. Och enligt Ty Clevenger så vet NSA exakt vem som skickade journalerna till WikiLeaks, och det gör FBI också. Det misstänks alltså redan då att CIA hade en mer framträdande roll i tillverkningen av det ryska hackade DNC och fingeravtryck som identifierades i det påstådda hacket. Advokaterna begärde befrielse från domstolen eftersom de trodde att förseningen med att tillhandahålla
protokoll från DOJ och FBI var sådan att inga handlingar skulle behöva läggas fram före valet 2020. Om uppgifterna visade sig att Rich lämnade e-postmeddelandena till WikiLeaks skulle det bevisa ett då. Alltså att specialjuristen Robert Mueller hela jävla utredning och av Donald Trump och allt det här. Det var ett stort jävla bedrägeri alltså. Och det var ju förärligt. Och vidare då att nuvarande FBI och DOJ-tjänstemän hjälpte till att bistå till det här bedrägeriet. Men det blir ju förärligt. Det verkar som det här amerikanska valet på något vis ändå inte vill ge sig riktigt, utan det kommer att slå in i svensk inrikespolitik. För det är ju jättemånga verkligen svenska politiker och svenska medier som har anfört just den här varianten av händelseutvecklingen. Det kryllar jag av dem. Jimmy mest tror jag. Heja Jimmy, heja. Eller? Men det är helt efterblivet alltså. Ja. Sedan i juli 2020 fick vi besked från advokat Ty Clevenger att FBI vägrar tillhandahålla några dokument relaterade till den tidigare DOJ-advokaten Sines per en FOIA-förfrågan på grund av ett intrång i den personliga integriteten, alltså kiss my ass. Detta trots att Sines offentligt uppgav att hon diskuterade fallet Zetterich med Müller-gänget då. Det var i princip det sista vi hörde från Ty Clevenger och om Zetterich fram till idag, ja, den här 20 december 2020 då. Av någon okänd anledning kontaktade FBI Clevenger och erkände att de hade 20 000 sidor med dokument och Zetterich bärbara dator, och det leder oss fram till idag alltså. Ja, och Clevenger fick in ytterligare ett parti dokument från FBI. Den här gången tillhandahöll FBI ett register över register från FBI och punkt eller paragraf 19 då. 19 är särskilt intressant i en 302 då, som dokumenterar en intervju med en tredje part angående mordet på Zetterich den 26 mars 18. Tys begäran gällde dokumentet från FBI angående den ryska samverkansutredningen. Han säger att det är första gången som FBI har erkänt att de utredde Zetterich-mordet som en del av den ryska maskopiutredningen. Vi visste att FBI tog vårdnaden om hans datorer och intervjuade vittnen, men detta är ett erkännande att mordet var under utredning av det ryska samverkansteamet. Men det verkar lite onödigt kanske. Efter flera år av undersökning, kan man tycka från Hillary Clintons sida alltså. Efter flera år av undersökning sökande rapportering vet vi nu att det inte finns några bevis för att Ryssland hackade NC och att de skickade de hackade mejlen till WikiLeaks då. Advokat Ty Clevenger har hävdat i flera år att ja, FBI och eller DNI har täckt upp för det här då, över det faktum att de har kommunikation mellan Zetterich och WikiLeaks. Där meddelar äntligen Clevenger att de i princip ljög då och har tusentals sidor med dokument och Zetterich bärbara dator dessutom. Och nu erkänner de att de intervjuar någon i mars 2018 relaterat till det här fallet. Och hur blir det här då att i förhållande till Durhams utredningar och åtal? Kanske han vet om det här helt och kanske utgått från det där. Kan det vara det? Så. Man vet ju inte. Det skulle ju vara extra förärligt i så fall ju. Att det har gått så långt. Då kan man säga att då är det rena skiten. Verkligen. Otroligt. Vad speciellt alltså. Ja. Och igår, häpnadsväckande nog då, så åkte jag bil hela dagen. Och det var döm om min förvåning alltså när Sveriges Radio tar upp Lewinsky-affären och de aspekterna som det här handlar om. Mm. Och det här Whitewater, det fanns ett flipperspel som hette så. Mm. Det fanns en massa sådana lustigheter. Det var ju en enorm konstig skandal det här. Att egentligen så var ju det här då liksom, ja, den här Lewinsky-affären, det var ju liksom en, ja vad man säger, någon cover-up. Mer eller mindre. Det sa de inte på Sveriges Radio igår alltså. De sa att den tog fokus från den här Whitewater-affären, sa de. Men de sa inte att det var skapat som det, sa de inte. Mm, konstigt. Jag kan visa det. Jag vet inte. Ja, det svenska rättssystemet alltså. De rymmer väldigt mycket de här ungdomarna, undrar varför. De upplever sin egen förbättring så starkt så de måste de gå vidare. Mm, själva. Är det vård eller är det något annat de pysslar med? Konstigt. Faktiskt. Ja, ja.
Ja, och som sagt, en fantastisk grej är ju ni i det här. Och plötsligt så händer det alltså när någon springer på sanningen på en t-shirt och springer i kapp t-shirtbäraren för att knyta kontakt alltså. Så pratar man föreläsningar och att se systemets korruption och bankerna, ja, allt mellan himmel och jord som berör världens största folkbildning på vår jord alltså. Fantastiskt. Fantastiskt, det sprider sig överallt. I alla led. Ur alla perspektiv. Så är det. Det är förändringen. Det är det som är vår resa. Som utgör vårt mål. Resan är målet. Ja, det är bra. Det är bra. Men hjärntvätten, den sitter djupt, står baksidan. Ja, det är baksidan på det här. Precis. Och därför tar inte resan slut, eller? Det finns alltid förbättringar att göra vidare. Ja, det är ja, en hjälte i Roslagen alltså. Och den amerikanska toppmilitären alltså uppmanar till kamp mot globalisterna. Ja, inte ens Sveb-TV kan ju låta bli och ta fasta på det här. Men det här med att så att säga gå vidare med vad det här är för strukturella problem som har funnits under så lång tid, på vilka grunder och vilka då särintressen är. Ja, det är som det är helt enkelt, och vi får väl hålla hoppets låga lite grann vid liv att de inte är så tappade som de förefaller. Men ja, men som sagt, våld vid gränsen till Kosovo. Ja, eller får Kosovo att backa om nya kontroller i det här, och det är SVT-nyheter. Nu är det som sagt, det gäller att trumma på nu för att det här ska bli riktigt ja, stressat och otrevligt. Människor ska upp på tå helt enkelt. Och när ja, ruttna röstlängder och så vidare, och man börjar prata om det här svenska valet och Magdalena ställer upp i fotbollströja. Då är med inför den problemställning som finns totalt sett gällande geopolitiska utvecklingsklimatet, så ställer hon upp i fotbollströja och gör tummen upp. Gift med Rickard Friberg, Sveriges främsta expert på valutaregimen och innehavare av Jakob Wallenbergs professur på Handelshögskolan i ja, Stockholm. Vad fan ska man säga liksom? Det är ju klockrent alltså. Som tur var gick det ju som det skulle för Sverige i den meningen. Jämlikhetsfotboll alltså. Ja, ja. Jordens magnetfält kraftigt förslag att finns olika teorier. Om det här som man inte kan se är det ju såklart att det finns många teorier. Det finns det alltid. Av någon anledning. Men kanske det är så att det här ja. Är det så farligt eller? Hur farligt är det då? Kan man lita på den som kommer med det här? Är det ingen risk att det här används opinionsbildningsmässigt? Det finns ingen möjlighet för det alls alltså. Nej. Nej, men då vet man ju det i så fall, och det kan ju vara bra att veta. Mm. Man måste ju lita på dem som säger att de vet mest alltså. Kan de ha en lackskärmmössa dessutom, va? Där det står över bättre intendent, ja, professionell. Mm. Ja, ja. Det är som det är, men det förstår ni. Vägunderhållen sköts upp nu förresten. Det vet ni förstås. Det beror, ja, priset på asfalt skenar. Och det har alltså ingenting att göra med Venezuela det här alltså, och Nynäs Petroleum. Och något monopol på det här bitumen som är asfalt. Det har inget med det att göra. Mm. Nej, nej. Det är så liksom. Mm. Ja. Ja, det här med oljepriset och priset på energi, som sagt, det är ju vad det är för svenskar, och det ska man ju också ha klart för sig. Lettland har en fin idé nu här. De tycker att man ska klassa Ryssland som sponsor av terrorism, och ja, Lettland vill att EU benämner Ryssland som en statlig sponsor av terrorism. Det säger landets utrikesminister Edgars Rinkevich till Politico efter attacken mot fängelse i östra Ukraina på fredagen, alltså vilket ukrainska krigsfångar befann sig. Och ja, ukrainska krigsfångar. Vem var det som gjorde vad där egentligen?
är ju liksom lite sådär så halvspeciellt. Och det här alltså sker samtidigt som Ryssland stänger av gasen till Lettland då. Det verkar ju konstigt. Men det kanske är fel alltså. Ja, jag vet inte. Jaha. Och ryska marina doktriner är ju någonting i tiden så det här. Och vad behöver man veta om det här? Jo, Moskva, några saker man kan veta är alltså. Moskva har uppdaterat dokumentet för att spegla och förändra globala geopolitiska och säkerhetsmässiga landskapet. Rysslands president Vladimir Putin undertecknar på söndagen en reviderad marindoktrin som speglar förändringen i geopolitiska och militärstrategiska situationen i världen. Den uppdaterade policydokumentet beskriver Moskvas ambitioner på det maritima området. Var sträcker sig då de här nationella intressena för Rysslands vidkommande? Den reviderade doktrinen säger uttryckligen att Rysslands nationella intressen som en stormakt sträcker sig till hela världshaven och Kaspiska havet, ett inlandshav vid Rysslands södra gräns. Moskva strävar efter att främja sina intressen baserat på universellt erkända principer och normer i internationell rätt, samtidigt man är hänsyn då till andra nationers intressen. Vad ser man som det största hotet i det här sammanhanget då? Dokumentet beskriver flera utmaningar och hot som Ryssland står inför på sjöfartsvärlden, till en stor del relaterat till Washington och allierades aktiviteter då. Bland hoten identifierar doktrinen USAs strategiska väg att dominera världshaven och intrånget av NATOs militära infrastruktur mot landets gränser. Ja, hur är det med utländska flottbaser då? Dokumentet erkänner bristen på utländska maritima återförsörjningspunkter och baser som är avgörande för att utöka den ryska flottans operativa räckvidd. Dock föreställer doktrinen skapandet av en sån anläggning i Röda havet. Kommer Ryssland att få hangarfartyg då? Doktrinen inkluderar att bygga en ny varvsanläggning i Rysslands Fjärran Östern. Varvet kommer användas för att bygga fartyg med stor kapacitet, inklusive fartyg som är lämpliga för utveckling av Arktis. Samtidigt som moderna hangarfartyg för marinen för närvarande har Ryssland ett flygplansbärande flotthangarfartyg, då flottfartyg Amiral Kuznetsov kryssaren då, som har varit ur drift och genomgått reparationer sedan flera år tillbaka i tiden då. Alltså det är inget hangarfartyg, det är en kryssare. Jaha, blir det fokus på Arktis då? Även om doktrinen identifierar flera regionala grenar av dess arktiska, i den här arktiska regionen, havspolitiken för den då. Och ja, dokumentet säger att Ryssland erkänner Arktis inte bara som ett område för global ekonomisk konkurrens utan också ur militär synvinkel. Den föreställer sig att bygga upp landets militära kapacitet i regionen, utnyttja naturtillgångar till havs och vidareutveckla Northern Sea-rutten då för att göra den till en säker väg då året runt. Och globalt konkurrenskraftig, ja, rysk nationell sjöfartsrutt alltså. Vilka är de viktiga regionerna för Ryssland då? Förutom de här listorna, de vitala regionala områdena för landet som Arktis, Norra sjöven, Kaspiska havet, i allmänhet inhemska vatten och kontinentalsockelområdet skisserar doktrinen också vad den kallar viktiga zoner som definieras som det som avsevärt påverkar den ekonomiska utvecklingen, befolkningens materiella välbefinnande och den nationella säkerheten. I sådana zoner inkluderas då Azovska havet, Svarta havet och Östra Medelhavet samt sunden nära Kurilerna och Östersjön då och Svarta havet. Doktrinen föreställer sig att bygga ytterligare marin infrastruktur på Krimhalvön och södra Krasnodar och i regionen där och utöka Svarta havsflottan totalt sett då. Ja, och Ryssland förbehåller sig rätten att använda militärt våld för att skydda sina maritima intressen om alla diplomatiska alternativ skulle vara utdömda, enligt dokumentet. För att skydda sina nationella intressen i världshaven utövar Ryssland sin obestridliga rätt till närvaron av sjöstyrkorna och deras användning i strikt överensstämmelse med Ryska federationens lagstiftning, internationella fördrag och internationell rätt, står i doktrinen. Och det här är ju så att säga ställningstagande i tiden nu som är, ja, det är vad det är nu. Och nu får vi se. Mm. Och nu kommer det vara speciellt att vara svensk. Det kommer vara på ett sätt som det aldrig tidigare har varit.
att vara svensk. Eller hålla på och gaffla om det där. Ja, ja, jag vet inte. Ja. Det är lite udda faktiskt, får man nog säga. Och ja, det här med att man håller på med legoknäktar och såna här grejer. Det blir ju lite tit for tat nu, alltså lite pingpong. Sådär. Mm. Och det är för att belysa förekomsten. Skapa optiken. Bibringa förståelsen. Som skapar ifrågasättandet av de egna känslogrunderna, värderingarna. Och så är det bara. Det kan man ju tänka lite på också i det här läget. Jaha. I Kosovo som i Ukraina skapar samma västerländska osynliga hand konflikter alltså. I de båda fallen utövar västvärlden ingen press på den sida de stöder för att hålla sig till undertecknade internationella avtal alltså. Mm. Utöver konflikten i Ukraina står nu Europa inför utsikterna för en förnyad konflikt i Kosovo. Serbiens utbrytade provins, officiellt namngiven Kosovo och Metohija enligt den serbiska konstitutionen. Mm. Hade vi någon inblandning i det där från svensk sida? Det fanns ingen som var där i närheten. Ingen Charlie Picture i alla fall. Han var inte där heller. Ja, jag vet inte. Ja. Det är ju lite speciellt, det får man nog säga. Det här. Det är... Ja. Det är liksom... Mm... Det är svårt att föreställa sig att man inte gör det här med flit. Man kan säga så här, den serbiska presidenten har offentligt uttalat att Serbien inte är intresserad av en förnyad konflikt men inte kommer tillåta att dess folk skadas och missbrukas av Kosovos säkerhetsapparat. Och de största västmakterna inte tyglar Kurti istället för att pressa honom att uppfylla tidigare undertecknade avtal, låter honom någon annan våld och göra sina aviserade ensidiga drag i september eller ännu tidigare, kan det betyda åtminstone ett par saker. Att hoten om nytt våld i Kosovo används av väst för att utvinna ytterligare några eftergifter från Belgrad. Kanske bakom kulisserna. Belgrad är alltså lojala mot Ryssland, kanske kan tillägga för de som inte förstod det. Kanske bakom kulisserna då. Ja, som har att göra med bilden av en ny serbisk regering. Ja, att västvärldens belägrade politiska eliter vill ha eller kanske desperat behöver bryta ut en annan konflikt i Europa. Eller kanske till och med båda de här konflikterna av någon anledning, för att dölja då det här valutafinansiella systemhaveriet, alltså det monetära systemets haveri på grund av skuldmätnaden. Mm. Det var så. Det är ju inte exakt kärnfysik det här nu längre. Nej, det är det inte. Ja. Men i alla fall kan man helt säker på att det går inte att föreställa sig ens att USA och EU faktiskt gör något för att i grunden bidra till en fredlig lösning på det här, eftersom de hela tiden sitter och skapar de här. Och nu är det ju det handlar om. Man måste visa att de gör det så folk ska förstå vad det är de gör och varför. Det gäller att skapa optiken och så vidare. Mm. Ja, ja, men det är ju som det är. Och som sagt, alltså, det är inte bara i väderleksrapporterna då, och bland de anlagda skogsbränderna som det hettar till. Alltså. Och ja, det verkar vara planerat lite grann som vi sa. Hezbollah varnar Israel, alltså Hassan Nasrallah. Och ja, det handlar om Israels offshore naturgasindustri som kommer att attackeras om inte den judiska staten löser den maritima gränstvisten med Beirut. Den gruppen publicerade en video på söndag som visar drönarfilmer från fartyg och produktionsplattformar som är involverade i att tappa Israels enorma gasfyndigheter till havs. Alltså. Videon visar också koordinater för varje plats som visas. Det började med ord från ett tal nyligen av Hezbollahs ledare Hassan Nasrallah som varnade för att lek med tiden inte är användbart i den territoriella konflikten alltså. Och ja, enligt videon togs bilderna på lördagen den 9 juni. Bilderna ska ha tagits vid Karish, ett fält i omtvistade vatten där det Londonbaserade uppströmsföretag, eller Energen, planerar och börjar
ja, pumpa enligt GAS då ett kontrakt med israeliska regeringen senare i år. Och det här verkar vara någonting som Erdogan lite inne på det här. Mm, det här med utvinning av de här. Det finns en massa fält där. Det är nionde fältet bara, tror jag, framme som är nionde eller sjunde. Mm. Mm, det är konstigt. Ja, ja. Sådär alltså. Mm. Det är ju, ja, det är vad det är helt enkelt. Och det drar ihop sig ordentligt alltså. Jaha, och så var det ju där med den här Takahashi igen då. Mm. Och det här är ju väldigt speciellt måste jag säga alltså. Det tycker jag. Här finns en till Takahashi alltså. För en ex-Tokyo styrelseledamot för 2020 då. OS:et där då. Han fick massa pengar då. Lustigt. Han hette också Takahashi. Haruyuko Takahashi. Han insisterar på att han inte gjort något fel. Nej, nej. Lustigt namn i alla fall. Skulle de inte ha valt någon som... Ja, jag kan inte då få upp man heter. Jag kan byta namn. Det där verkar osedvanligt korkat. Mm. Men han kanske trodde att det här namnet skulle leda till annat. Man vet ju inte det riktigt. Och ja... Ja, det fanns inget olagligt med pengarna, insisterar man på och så vidare. Ja, det här är ju liksom... Vilka konstiga namn, de går igen hela tiden alltså. Mm. Det är inte ens olämpligt att göra det där. Nej, nej, men då så kanske det är så. Jag vet inte. Mm. Som sagt, det här med Takahashi, vad han gjorde och inte gjorde. Det är väl speciellt alltså. Mm. Ja. Och Ryssland varnar Kosovo för det här med konflikten. Ja. Mm. Det är ju märkligt alltså. Det är inte koordinerat det här på något vis eller? Nej, nej, nej. Ja, ja. Det är ju som det är naturligtvis. Så är det ju. Sådär. Jaha. Och det är då en spänd situation där nere då. Tycker man i Omni. Och NATO är alltså redo att ingripa i det här med sitt KFOR där. Och det är ju fantastiskt alltså. Ja. Det är det ju. Ja, och det kanske måste gå så långt då, men så att säga, hur länge ett elavbrott i så fall kan pågå är oklart. Damsgård tror att det första han skulle bli aktuellt på månaderna för elförbrukning. Det kan vara lägre då de här, man stänger av elen alltså för människor. Ja, det är möjligt, det måste gå så långt. Det räcker inte att ta 100 000 i månaden för uppvärmningen, så stänga av den istället. Helt och hållet. Mm. Tills dess att människor bedömer sig själva handlingsförmögna att göra någonting då, ska man säga. Och Joe Biden är som sagt lite krasslig nu igen alltså. Och det är ju lite otur med det här viruset han får hela tiden. Och nu ska han vara då isolerad, men ja, han tänker nu på att avbryta sitt presidentskap, hävdar då Donald Trump lite grann mellan raderna sådär. Och jag vet inte. Ja, det är ju som det är naturligtvis. Mm. Och ja, världen vill inte ha ett globalt NATO, skriver man i Consortium Notes, och verkar ha liksom noll koll på någonting alltså egentligen. Vladimir Putin sa och frågade om inte han skulle gå med i NATO med Ryssland. Det skulle han naturligtvis inte, svarade NATO. Nej, det är ju det. Men då blir, måste ju finnas en fiende liksom för att motivera förekomsten och existensen. Mm. Det går inte. Det går inte helt enkelt. Ja, det är nästan skrattretande faktiskt, det får man säga. Det måste jag nog säga i den saken. Och det är den 15:e är det inte bara köparen av Ljungaverk som kommer offentliggöras. Jag tror det är premiär för den här The Real Story av januari, den 6 januari då, i
på EU:s eller på nätet då. Och det kommer tydligen bli något alldeles hästväg. Det blir en het januari. Det är alldeles säkert faktiskt. Det är alldeles säkert. Och ja, det här... ja, man kommer inte tillåta ha någon valövervakning då i Los Angeles alltså. Nej. Och se, för att kolla rösträkningen. Jag vet inte riktigt, men är det otydligt eller? Det, är det fortfarande? Ja. Man kanske måste skriva, man får bära in säckar med poströster utifrån till räkningen. Man ska stifta en sån lag liksom. För innan det blir reaktion, jag vet inte. Men. Sådär. Jaha, och marinens dag då, som sagt, eller flottans dag, så är USA huvudfiende eller huvudhotet mot Ryssland enligt Vladimir Putin. Och det måste ju så att säga läggas upp på det här viset nu. Det är nog helt otroligt alltså. Fantastiskt. Jaha. Och ja. Man får, jag vet inte, med Trudelutten är väl ändå liksom som den är va? Ja, han tjänade pengar på ursprungsbefolkningen sådär. Jag vet inte om det där är liksom, det är bara som det är den här gången nu alltså. Ja, och vi har ju ingen strömming kvar och det är slut med surströmmingen då också. Och prins Charles har tagit 1 miljon pund då från Bin Laden-familjen då. Och så vidare och så vidare. Och ja, Seth Rich-dokumenten, ja, är ju vad de är. Och det här blir bara skarpare och skarpare och mer spetsigt alltså. Och under en gammal period då, så 1300-talet alltså, så ja, under den perioden var medeltemperaturen 2-3 grader högre än idag och det väldiga istäcket på Grönland minskade påtagligt och försvann alla glaciärer i Sverige och Alperna och smälte bort precis som många andra glaciärer runt om i världen, säger Nina Kirchner, glaciolog vid Stockholms universitet. Sen kom det tillbaka, lilla istiden mellan 1300- och 1800-talet var höjdpunkten i Sverige och var faktiskt störst runt 1910 i Alperna och något tidigare runt 1860 alltså. Är det här svårt nu? Nej, tycker inte jag att det borde vara. Jag tycker det borde vara lätt. För alla, praktiskt. Och trist, sådär. Och våra svenska politiker är trista. Det är bara så. Och som sagt, vi kör det här varv på varv. Och Sveriges Radio har varumärkesregistrerat ordet sommar nu, ja. Immaterialrättsligt och sådär. Ja, vi får väl se vad det leder till alltså. Och i Sydkorea är man naturligtvis oerhört nervös för situationen i Nordkorea naturligtvis. Men man är också nervös för att pressen ökar på alla som äger fastigheter och lägenheter. Och sydkoreanerna tillhör redan världens mest skuldsatta grupper. Till skillnad som från andra befolkningar, andra länder i Skandinavien till exempel. Ja, lägenhetspriserna i Seoul hade förra veckan sin kraftigaste nedgång på 26 månader och antalet försäljningar sjönk med 73% jämfört med juni förra året, rapporterar Reuters. Och hela marknaden står nu inför ett stort test där lånekostnaderna stiger och blir allt svårare att sälja och man redan har flaggat för högre amorteringar av huslån. Det väcker ingen tanke det här alltså. Ja. Och varför uppmärksammar man det här då? Kanske det handlar om ett folkbildningsprojekt ändå alltså. Ja. Jag vet inte. Det är lite udda. Och de här tunga maskinerna de släpar runt. Vad är det för någonting egentligen? Transformatorer säger de. Kanske det. Det kan det vara. Kan det vara något annat? Jag vet inte. Faktiskt. Det är speciella tider. Det är fantastiska tider. Ni är fantastiska. Det här är helt otroligt alltså. Som sagt, det går runt i tätare och tätare svängar.
Det blir en fantastisk vecka. Och vi kommer att få se saker hända under den här augustimånaden. Som går utanpå allt vi tidigare har sett i de här sammanhangen. Det är helt jävla säkert. Och med det, kära vänner, ta det lugnt i det här. Behåll humöret högt. Lyft blicken. Ta ut vid på perspektiven. Och våga ifrågasätta era egna känslogrundade värderingar. Vi hörs allra senast på onsdag och jag önskar er en trevlig måndagkväll.